I förra filmen visade jag två exempel hur man kan använda våra symboler till att räkna med addition. I den här ska jag visa två exempel som handlar om subtraktion. Första exemplet, 35 minus 13 är lika med. Börja med att rita talet 35. 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Minus, då kan jag tänka att jag ska ta bort 13. Jag börjar med att jag ska ta bort 3, en tal. 1, 2, 3. Därefter ska jag ta bort ett tiotal. Kvar finns då 2 ental och 10, 20, 2 tiotal. Så differensen är lika med 22. Nästa exempel. 35, men minus 17. Börja med att rita 35, 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Så jag tar bort 7 ental. Här finns ju bara 5. Jag växlar den här 10 till 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och nu kan jag ta bort 7. 5, 6, 7. Kvar finns då 5, 6, 7, 8 ental. Fortsätter med att ta bort tiotalet. Kvar finns där en 10. Så svaret är lika med 18. Jag ska visa uppgiften en gång till. Därför att när jag har 35, 1, 2, 3, 4, 5 och så tar bort 7:an här. Så istället för att rita upp den här 10:an som jag gjorde precis, så kan jag tänka här att här har jag 10 minus 7, så vet jag 10-kompisen är 3. Och så ser jag att entalen här då, där har jag 8 och sen tar jag bort ett 10-tal. Och kvar har jag då differensen som är 18.